En aktie som jag däremot vet att ni gillar, som ni har köpt på, är ju Securitas, eller hur? Ja, precis. Varför, hur kommer det sig? Vi tycker att det finns en stark organisk tillväxt. De redovisade hela 8% här i Q1. Och vi tror att det är, de kommer att fortsätta att redovisa en ganska bra organisk tillväxt. Och sen tycker vi att de håller i kostnaderna också. Så att vi ser en klar potential i den här aktien. Det är ju samtidigt då en av de aktier som faktiskt har flest andel säljrekommendationer bland analytikerna. Ja, det där är splittrat. I Sverige så är 5 av 6 positiva, men internationellt så är man mer negativ. Och det beror på att det finns ett jämförande bolag, G4S, som man då tycker är lägre värderat. Men tittar vi på en absolut värdering så tycker vi klart att Securitas är köpvärt. Mm. Om man håller sig kvar då bland säkerhetsbolagen, eller de säkerhetsrelaterade bolagen i alla fall då. Assa finns också med på er favoritlista. Varför gör den det? Ja, vi ser ju samma sak här som i Securitas. En bra organisk tillväxt. Och här är det dessutom så att den kommer att bli bättre under resten av året. Den var lite svag, bara 3% i början på första kvartalet. Medan nu i andra kvartalet och framåt så tror vi snarare på en tillväxt kring en närmare 5%. 4-5%. Och även här så ser vi spännande tillväxtmöjligheter i husautomation, och det ser vi växer bra i USA, men det kommer även komma i Europa. Så sammanfattningsvis då, Anders, för de här två aktierna, vad ser ni för potential? Vad har ni för riktkurser? Vi ser på båda aktierna faktiskt en 10-20% upp. Så att vi tycker att vi har dem med i vår fokusportfölj, så att bra potential på båda aktierna.